Go, go. Stanna Aldor och bägge engelska. Ja. Ja. Jag snackade lite med Timothy och sagt att jag växte upp, liksom jag är ett år yngre än Timothy. Jag snackade till åttan och ned. Under, över. In i här? Ja, genom det. Ja, ja. Okej. Vad står det? Vad står det? Ja, sån där, ikke? Oj. Det är en mocka. Nej, vad menar du? Det är det. Åh, det var nästan, det var hållt till mig lite. Så vi måste hoppa rätt ner här. Eeeeeee!
Åh, oh, den var mye! Åh, oh, her er det sånn opp der, da. Alle endte opp med å bruke den samme teknikken. Ja. Det gjør det. Yes! Ah!